Jag vet inte, alla det har gått fram och tillbaka om våran main event. Martin Svensson och Niklas Bäckström. Tyvärr måste jag meddela att det blir inte av efter hela dagens behandling och olika episoder hit och dit. Det börjar med Niklas, eller Martin Svensson klarar inte av vikten helt enkelt. Det har hänt någonting hans vikt genom gång. Vi gjorde en catchweight och han klarar inte av den heller. Och då kom det till en gemensam beslut att det går inte att köra en så här dignitet av match. När man inte klarar sina åtaganden och sådär. Så det har hänt så att media får fråga mig om de vill fråga specifika frågor och sådär. Men det har hänt så tyvärr. Ingen är mer ledsen än jag är på det här sättet. Och Bäckström självklart. Ingen är särskilt motståndare. Inget vad vi kan hitta på så kort varsel som håller den klassen tyvärr. Är det någon som har en idé? Får ni gärna vända er mot oss. Tack så jättemycket. Det kommer inte, jag pratar med Bobby, alltså Svensson har totalt misslyckats med sin viktnedgång. Han är på sjukhusen nu, han börjar krampa igen efter den här försöket att nå catchweighten. Han är två viktklasser i fel vikt liksom. Och det är någonting han måste tänka på i sin karriär efter det här, för att det här har drabbat oss jävligt hårt på publiken. Även mot Sverige, det kommer liksom, folk har ju väntat på den här matchen. Så att, det kommer inte att bli något mot, alltså så här mot honom. Han får ju tänka hur på det. Hur löser ni det här ekonomiskt mot fighterna? Ekonomiskt mot fighterna? Ja. Jag kan inte yttra mig någonting om det här. Martin Svensson kommer inte i alla fall få pengar. Så är det. Men finns det möjlighet att till exempel Niklas Bäckström får? Vi får se vad det händer. Jag yttrar mig ingenting om det här. Bara för att klargöra, vad var de specifika diskussionerna gällande den här catchweighten? För det var lite olika historier. Vad kom det fram till? Vi försökte nå någon lösning. Martin Svensson vägde 71 kilo. Och det är liksom över nästa viktklass. Ett kilo över nästa viktklass. Han klarade inte av, han fick stoppa sin bastu. Han försökte i morse, det gick inte. Han mådde dåligt, bla bla bla. Och Niklas, då ringde jag Niklas direkt, jag hände på morgonen. Och jag ringde Niklas direkt, du måste sluta banta för hans skull. För att han låg skitbra till i vikt, han hade typ ett kilo eller någonting. Han skulle bara basta av lite grann och så var han klar. Och jag ringde till Niklas, drick lite grann och sådär. Och Martin kom inte att klara av vikten. Sen ringde jag tillbaka till hans manager Manos och pratade med Niklas. Att okej, börja inte rå äta, utan Niklas hade ätit lite grann, druckit lite grann. Så kollar vi om vi kan lösa det här med en catchweight. Så pratade jag, Manos och Bobby Sundell fram och tillbaka hur det här skulle lösas. Och då kom vi till slut fram till att 68,5, då är det go. Om Martin Svensson klarar av att gå ner till 68,5. Och då bestämde han sig, han mådde rätt bra fortfarande, så han tänkte att okej, jag ger ett försök. Och så han gjorde ett försök, men tyvärr, jag tror vikten, sista vikten var 69,8, 69,9. Och han var helt slut, han hade jobbat med han själv där borta, så han körde liksom troppa eller någonting. Han har ju misslyckats totalt med sin viktning gång. Ja, där var vi. Sen hade vi lite andra grejer efteråt och vi försökte kolla, men det blir ingen match nu. Martin är hos läkaren på sjukhuset nu, så att vi vet inte. På vilket sätt drabbar det här huvudkortet, förutom att det försvinner? Åker någon preliminär match upp till... Vi ska ha den diskussionen ikväll. Huvudkortet drabbas inte, det är fortfarande David Häggström mot Artem Sitenkov. Kommer in eventet flyttas och förhoppningsvis så flyttar vi upp en annan match till kommer in event. Jag tror att rent spontant så här så vi ska prata om det, men jag tror Nikos match mot Lebeu eventuellt flyttar vi upp bara. Och så är grejen att vi kan inte ta från underkortet för mycket heller, för att vi har en tidsram att följa mot TV4 Sport. Så att vi har inte så många undermatcher heller, så att jag tror att vi har redan flyttat upp ett par matcher på grund av Ståls match och såna här grejer. Och så. Men vi får ta ett möte liksom, lite krismöte eller vad man ska kalla efteråt nu och bena upp allting. Varför vet ni inte om ni ska ersätta Bäckström ekonomiskt eller inte? Vi måste kolla in på kontrakt och grejer och diskutera allting, för det här drabbar oss enormt ekonomiskt. Så att vi måste ta all fatt. Risken är att beroende på biljettförsäljningen, att jag vet bara att Super och de har sålt i dörren.
vi är enormt beroende av det här, och nu när det här kommer ut, redan ryktena gick igår, så att jag vet inte om folk vi kommer att finnas efter det här faktiskt. Så att det ligger, det kommer att komma en del nyheter efter det här också som inte jag kan... Bara för att klargöra så, vet du, matchen var fortfarande go igår kväll. Vi hade pratat med båda stallen, vi hade hört några rykten, Vision har inte varit medvetna om situationen förrän tidigt idag. Att Martin Svensson... Jag tvättade bort min egen där, för att jag gick själv för första gången, tror jag, skrev på Kimura igår natt när jag fick höra om ryktena att det här stämmer inte. Det var som deja vu när de ringde mig 7:30 på morgon. För det enda som jag trodde att skulle dra sig ur den här matchen, det var Bexel, för att jag hade inte pratat med Bexel, utan jag såg att Martin var här. Jag visste att han var på hotell. Så när Bobby ringde mig, jag trodde inte det var sant. Liksom. Så att det... Vad tror du att du läste någonstans? På en internetsida.